Vad är en vokal? Det där som kallas för formanter, va? Som rösten formar då, olika bokstäver och sånt där. Det tar man från rösten och sen så tar man istället för stämbandens darrande så tar man en syns darrande istället. Och då blir det den här effekten. Så jag används väldigt mycket för att få fram speciellt robotljud, men det är ett snyggt ljud och det är ett snyggt ljud att blanda ihop i vanliga körer också. Så den är väldigt mycket använd, den effekten, för den är så ball. Den är urgammal för att den uppfanns ursprungligen för att kunna skicka telefonsamtal över Atlanten. Och då kom man på att om man delar in rösten i en massa små komponenter istället och skickar iväg dem så tar de mindre plats. Och sen så återskapar man rösten på andra sidan av sladden. Det var ju bara det att det blir lite mekaniskt så där man... Man visste inte vem det var man talade med. Det var tyskarna som utvecklade den faktiskt. Det var ju Sennheiser som började göra en användbar pop-vokoder kan man säga. I och för sig var den vansinnigt komplicerad och en stor mojäng alltså. Var du ivrig att använda den? Ja. Ja visst, men de var svindyra, alltså det var special så att de kostade otroligt mycket. Det var ingen som ville satsa på en sån på den tiden. Och sen kom ju tack vare att det här har blivit en folkrörelse det här med studios. Och då finns det ju billiga såna här grejer så att alla kan köpa och utvecklingen går blixtsnabbt framåt. Shake your money maker. Baby. Såna där grejer.